till ett läge ändå inte. Luleå mycket starka i sitt hemjobb här. Samtliga fem spelare hem före Brynäs uppe med sina fem. Styrningen är bra. Den är till och med riktigt bra. Och det är Josefin Boväng som håller sig framme. Och helt plötsligt så skapar de. Ja, det där var viktigt för Brynäs naturligtvis. Tredje målet för Josefin Boväng den här säsongen. Med ett förflutet i Djurgården. Ja, det var länge sedan de skapade överhuvudtaget. Blixt från klar himmel är väl att ta i. Men vad är det som händer här? Jo, det är en spelare där. Och Luleås spelare ligger för långt ifrån henne. Det är Tolo som inte ligger tillräckligt nära henne som ni kan se. Strandberg skickar iväg pucken och det är en utmärkt styrning där utav Josefin Boväng. Jaha, 3-3 då. Marshall får också en assistpoäng. Hon fortsätter att ha framspelningspoäng då. Patricia Marshall, amerikanskan. Gran försöker vrida och vända. Det Nordin som bryter. Tolos då sökte Nordin igen. Ja, om vi ska hitta någon svaghet så är det just det fysiska spelet på Tolos. Hon assisterades av nummer 5, Ebba Strandberg och 27, Patricia Marshall. Tiden 8. Ronja Savolainen. Tappar balansen. Understödet kommer där från Tolos som läser det hela. Erikoski. Ja, dribblar där och hennes självförtroende är enormt. Men det där gör hon inte bra. Det blev för svårt. Höll på att ställa till det. Och det är lite mer helt plötsligt energi då i Brynäs som är aggressivt. Erikoski vill ha pucken. Berglund. Ja, det där är inte dumt alls. Tanken är god. Olofsson då istället. Flera spelare som åker och byter i Brynäs istället för att fullfölja. Vainikka. Gebhard. Studsande puck. Se upp nu Luleå. Det är en 2-1 till fördel för Brynäs och den slinker in bakom Tindra Holm. Den slinker in bakom henne och vi har en 2-målsskytt i Josefin Boväng. Ja, vilken scenförändring vi har i den tredje perioden. För låt oss säga 2-3 minuter sedan, då hade Luleå, jag ska säga, total kontroll på den här matchen. Och Brynäs kontrar och gör 4-3 nu. Den studsande pucken, ja, den var hemsk för Luleås del. Och Tindra Holm ska naturligtvis ta den där. Trots att hon är ung, 19 år, så ska hon få lite kritik för den insatsen. Annars bra match av henne, men nej, den där får hon ta på sig. Boväng målskytt 4-3. Och Boväng då uppe på 4 mål totalt. Arlanda Wings-produkten med ett förflutet i Djurgården och Almtuna har vänt på den här matchen till ledning för Brynäs. Brynäs tar ledningen med 4-3. Nummer 9 som målskytt Josefin Boväng. Rosa Lindstedt. Och assisterades av Erikoski. Krisova får assistpoäng också i samband med 4-3 målet. Och då blir det för Luleås del att försöka komma tillbaka målmässigt i matchen. Savolainen. Ja, det här är en omställning nu för Luleå som varit koncentrerat, gjort många saker bra och så helt plötsligt så sker något eller några misstag. Vi utnyttjar Brynäs på ett vaket sätt. Ja, beröm till Brynäs. Det kollektiva självförtroendet är helt annat i Brynäs. Förra säsongen, jag vet att det är en rad nya spelare och kanske bättre spelare som har tillkommit till Brynäs. Men ja, självförtroendet är ändå på en högre nivå, grundsjälvförtroendet. Tränaren Mikael Forsberg, ska vi se om han kommer att göra några förändringar.